Kom du någon gång på vägen så du rullt sig rullt och damm och sitter i din bil och kör runt och sansat fram. Sen plötsligt blev du omkört och du hör ett hundans larm. Ur rutan på en 18-hjuling syns en luden arm. Där kommer Ebbe från Skanör som Scania var vi kör. Han eldar på för full maskin och inget annat hör. Det är Ebbe från Skanör som levererar smör. Ja, där har ni 100 kilo långtrådar chaufför. När du sen kommer neråt hamnar ut i Höllviksnäs. På byakrogen stannar du och där är redan fräs. Valt ur dörren flyger fyra man med tjong och peng. Och sist i dörrahullet står en stor och stödig man. Och det är Ebbe från Skanör som Skåne får mitt kör. Han eldar på för full maskin och inget annat hör. Det är Ebbe från Skanör som levererar smör. Ja, där har du 100 kilo långtrådar på fall. Som Skåne var min kjell. Han vill där på